Hej allesammans och hjärtligt välkommen till min kanal Darling Goes Sims 4. Det är jag som håller i den. Jag har alltid varit sugen på att starta en blogg. Vlogg heter det, sorry. Nu får ni ursäkta mig, jag är rätt så trött. Det har varit en lång dag och väldigt intensiv. Men jag är så glad. Åh, gud vad jag har kämpat för detta. Jag ska nämligen börja plugga på Eldrad. Jag kommer att läsa till elevassistent. För jag har velat det i så många år, men mitt självförtroende har väl inte varit det bästa. Pengar har spelat roll och min ålder. Men jag har gett mig 17 på detta, så nu ska jag börja plugga 900 poäng på komvuxnivå, gymnasienivå, som det jag kan fixa just nu. I och med att jag har med pengar och jag vill helst inte ta lån, så jag har andra knep. Men det här kommer vara till, lite mindre än ett år. Och jag hade tänkt att ni skulle få följa med på den resan lite. Och jag har fått den första boken. Och jag ska läsa hälsopedagogik. Och ingen aning om vad det är, men det låter väldigt intressant. Och jag gillar ju hälsa. Och det handlar ju om att jag vill jobba med barn med svårigheter. Och jag har köpt mig en laptop. Jag kommer inte spela Sims på den. Det har jag sagt till mig, utan det får jag ha min stationära dator till. Men jag kommer sätta igång den 6 juni. Och jag ska försöka lägga upp ett schema på när jag ska plugga och när jag ska ta rast och när jag ska äta. Och ta mig en promenad, för jag tror att jag behöver nog ta mig en promenad. Också. Det är inte bra att sitta inne, men mitt mål är ju nu när jag har en laptop att jag ska kunna åka iväg och sitta på andra ställen och plugga. Så ni får inte se boken nu, men skolan, det kommer inte bara visa författaren på böcker. Jag vet inte riktigt hur det funkar med sånt, men på grund av copyright och sånt där. Men jag tänker göra detta och jag ska satsa på detta. Men det kommer fortfarande komma ut videos, för att jag kommer inte börja läsa förrän vid 8-9. Och jag är ändå uppe vid 6 på morgonen, så att jag spelar väl in då. Kanske sätter igång och får självförtroende för och ha kamera med. Webcam som det kallas så fint på engelska. Men jag har gett mig 70 på att det här, jag ska klara det. Och det är inte lätt. Det är inte lätt att hitta en struktur och hur jag ska fixa det. Och det blir ju svårare ju äldre man blir. Men jag vill detta och det ska bli så roligt. Men jag tänker mig att den här videon får räcka på nu, för att nu bara babblar jag på. Men jag tänker mig att det kanske blir lite längre videos. Det kanske blir lite kortare videos. Här sitter jag med min dubbelhaka. Jag har ju inte bästa självförtroendet när det gäller att visa mig på video. Men jag tänker mig att ni får ta mig som jag är. Eller hur? Jag kan vara trevlig för det. Det är inte utseende som gör hur man är som person. Det är här inne. Och det är här inne. Nu var det, ja. Själen och ja. Så jag tänkte att ni skulle, för jag vet att min förra blogg, eller min förra YouTube-kanal som jag stängde ner av olika anledningar. Där hade jag en vlogg där jag var ute och promenerade mycket, för jag behöver gå ner i vikt också. Men jag tänker nu när jag börjar plugga och göra någonting som jag vill, så kommer jag ju bli jättemotiverad. Så ha det bra allihopa, så ses vi snart.